Lite om kraftmoment. Så vi börjar alltid med den dagliga dosen av Newtons lagar. Ettan, tvåan och trean. Ett grundkoncept på den här kursen är partikel. Partikel är en kropp som inte har någon storlek eller radie. Vi kan analysera den som att den hade precis noll radie. Men det är förstås approximativt noll räcker att tänka sig. Men vad händer med jorden då? Har den radie noll? På gymnasiekursen har du nog betraktat den som en punktpartikel. Ett däck då? Har du radie noll? Ibland, ibland inte. Jag ska försöka att specificera det mer senare. Men om det inte är en bra approximation att betrakta ett däck som en punktpartikel. Ja, nästa steg är en stel kropp som inte är en partikel. En kropp betraktas som stel där ändringen i avstånd mellan vilka två som helst av kroppens punkter är försumbart för ändamålet. Det vill säga den deformeras inte. Vilket är viktigt om man till exempel har en lyftkran av olika slag. Den som gjorde det var egentligen Euler som började prata om stel kropp. Newton hade inte riktigt det konceptet som jag har idag. Så det är enkelt att ha partiklar. Det är lite svårare att ha stela kroppar. Men det värsta vore om kroppen inte var stel. Så det är inte stel i sig som är svårt utan det är att det är en utsträckning. Att man inte är en punktpartikel utan att man har en kropp. Det som vore ännu värre vore om kroppen skulle kunna deformeras. Så vi tar en geléklump. Men det behöver inte vara en geléklump. Det kan vara en kran som inte är perfekt stel utan råkade deformeras. Men vi tar en geléklump som extremt exempel. Om vi drar här så kommer den att röra på sig. Men om vi drar här så kommer den att röra på ett annat sätt. Det vill säga, den här vektorn som angriper här är inte samma som den här effekten som angriper här för dynamiken hos den här deformerbara kroppen. Så låt oss återgå till en stel kropp. Så du har något objekt här, det kan vara en ratt eller ett däck eller jorden. Jag ritar bara en grön klump till att börja med. Om vi tar och angriper den här punkten, till exempel vi sätter fast ett rep i den här punkten och drar, kommer den här rotera? Ja, konceptet stel då är att bitarna, om du tänker den här kroppen som är i förra bilden, som är uppbyggd av små, små bitar. Så det stel betyder att avståndet mellan de här bitarna ändras inte alls i tiden. Det är alltså motsatsen till deformerbar där det skulle ändras i tiden. Om jag drar här så blir det längre från den här punkten till den här punkten. Men här är alltså inte så. Det är det som är en stel kropp. Så nu återgår till frågan. Kommer den här rotera om jag drar i den här punkten? Ja, det beror lite på. Om det sitter en axel i den punkten och så drar vi där så tror de flesta inser att den kommer inte börja rotera om axeln sitter där. Om axeln sitter här så tror de flesta tycker att det verkar klart att om jag drar här så borde den börja snurra runt den här axeln, den här kroppen. Så tydligen spelar det roll var kraften angriper. Vad är angreppspunkten? För en punktpartikel så finns inte den här frågan ens. Man kanske inte inser det, men när man har tänkt på det tidigare, men en punktpartikel har ju bara en punkt egentligen, så att det finns inte någon fråga egentligen om angreppspunkt på samma sätt. Och det som skiljer nu då att var axeln hamnade är kraftmomentet. Så kraftmomentet är kraften gånger ett avstånd som är en hävarm som vi kallar D, som är ett vinkelrätt avstånd från kraftens verkningslinje till den axeln vi är intresserade av. Och det är alltså newtonmeter som den här enheten är för moment. Som är kraft gånger avstånd. Så om jag vill flytta kraften F hitåt, hur ska jag göra det? Vi kommer prata mycket mer om det sen. Så vi börjar med att plussa 0. Så F och minus F, de drar i samma punkt, är definitivt ingenting, som jag nämnde tidigare. Men det betyder att den här och den här, de här är tillsammans ett så kallat kraftparsmoment. Och det får man flytta. Det ska vi bevisa senare. Med andra ord, jag får flytta den ursprungliga kraften som var här borta till en kraft som verkar här samt, viktigt, ett moment kring den här axeln. Ett kraftbart moment om man ska vara noggrann. Så man kan alltså sammanfatta krafterna på alla bitarna tillsammans med en kraft plus kraftmomentet. Det här är alltså någonting bra. Det är en enorm förenkling jämfört med en deformerbar kropp där man inte kan göra så här. Att man räcker med en kraft och ett moment på en stel kropp. Så det kostar energi att rotera bildäcket. Det är det som är skillnaden på en stel kropp och en partikel. Att det kostar energi att den här som är här ute roterar. Det är alltså en energi som utöver att däcket kanske rör sig
så här, translationellt. Och är den här energin inte försumbar, som det kostar att rotera runt till exempel masscentrum, så är det inte en partikel utan en stel kropp. Hastigheten hos de här är ju större ju längre ut vi går. Hastigheten i vinkelled är proportionell mot radien gånger vinkelhastigheten, som vi kommer att prata mer om senare. Och ett tips är, många tycker det är svårt med polära koordinater, vinkelhastighet, kommer med om det i dynamikboken. Så ligger bra till nu, så läs gärna i förväg och kanske titta på videon polära koordinater. Några snabba koncept som kommer att dyka upp i del 2. Bara för att jämföra en partikel med en stel kropp. Så partikel i synnerhet kan ha translationsrörelse. Hela partikeln rör sig. Rörelsemängd P, massa M, acceleration A. För en stel kropp, om man pratar om rotation, så har den rörelsemängdsmoment L som förhåller sig till rörelsemängd på samma sätt som kraftmoment förhåller sig till kraft. Och tröghetsmoment I förhåller sig till massa och vinkelacceleration förhåller sig till acceleration. Där kommer alltså återkomma i del 2. Men det är viktigt redan nu att börja försöka förstå att de här sakerna med rotation, en stel kropp kan rotera kring sin egen axel och det kan kosta energi. Och det fortsätter jag så följer. Men om man får säga en mening, så en partikel har alltså försumbar rotationsenergi kring sin egen axel. Ibland så hör man studenter säga felaktigt, en partikel har ingen axel att rotera kring. Det är klart man kan ta en axel som man skulle kunna betrakta rotation kring, men sin egen axel, eftersom den inte har någon utsträckning, så har den försumbar rotationsenergi. Så där var om kraftmoment.